Hur står det egentligen till med Svenska kyrkan? Ekonomiska oegentligheter, interna strider om det nya handboksförslaget, ett historiskt stort antal medlemmar som lämnar. Ligger det någonting i kritiken att Svenska kyrkan är politiserad? Hur har det i så fall gått till? På vilket sätt? Varför? Idag så har jag med mig Johan Sundén som är idé- och lärdomshistoriker och som har skrivit en enormt intressant bok faktiskt som heter 68-kyrkan. Så välkomna till ett samtal om marxism, kristendom, Svenska kyrkan, teologi i största allmänhet. Ja, välkommen hit Johan. Tack så hjärtligt. Väldigt roligt att ha dig här och jag hade ett stort nöje av att läsa din bok som ju ingår i ett större projekt, eller hur? Ja, stämmer. Forskningsprojektet heter Arvet efter 1968. Mm. Och vi har varit 8 forskare från 5 olika lärosäten i Norden. Ja. Som har studerat de långsiktiga effekterna utav 60-talsradikalismen på olika områden, till exempel svensk utrikespolitik, Miljöpartiets uppkomst, Mellanöstern-debatten. Och i mitt fall då så tittar jag på 68-rörelsen inom svensk kristenhet. Ja. Och detta är det andra bidraget som är färdigt, eller hur? För visst, Inger Enqvist är färdig med skolan. Mm. Det, och efter det att min bok så mycket riktigt var det andra bidraget som kom ut, så har också David Anderssons bok med skuldkänslan som drivkraft kommit ut, som handlar om Mellanöstern-debatten. Spännande. Mm. Oerhört spännande projekt. Berätta lite, hur har det präglat Svenska kyrkan? Jag, i min recension av det här så skrev jag att det är ett ypperligt exempel på den här långa marschen genom institutionerna. Mm. Liksom någon form av inre kulturell revolution. Mm. Och jag tänker att Svenska kyrkan har varit en väldigt fruktbart att arbeta på det sättet, för det är tillräckligt stort och tillräckligt litet så att säga. Du ser en väldigt tydlig startpunkt för dig i din bok. Vill du berätta lite om det? Ja, alltså, jag tar ju min utgångspunkt i år 1965. Mm. Och då kommer den nya vänstern till Sverige som är ett internationellt fenomen. Mm. New Left, Neue Linke etc. Och rörelsen kommer snart att få avnämare inom svensk kristenhet. Och framförallt i det som då blir den nygrundade kristna studentorganisationen. Okej, så den har varit drivande kristna studentorganisationen? KRIS, precis. Ja. KRIS är väl den enskilt viktigaste organisationen kan man säga i min bok. Mm. Och den är ju en produkt av tidsandan på olika sätt och vis. Dels genom att den är ekumenisk fenomen, det är alltså inte bara Svenska kyrkan utan också frikyrkorna. Mm. Men också därför att den i så oerhört hög grad präglas av att den grundas 1969. Mm. Mm. Och just det året så kommer det ut en bok som heter Kristen Vänster. Okej, av vem? Ja, det är tre mycket framträdande gestalter inom Svenska kyrkan och svensk teologi som skriver den. Mm. Martin Lind som blir biskop, Per Frostin som blir professor i Lund och Carl-Henrik Grenlund. Som blev professor i Uppsala. Och dessutom så är Ingmar Näslund med som en fjärde författare. Mm. Och de har en självuppfattning som uttalas i den boken, nämligen att de är en mycket viktig del av den nya vänstern i Sverige. Alltså de menar att kyrkan och teologin är en viktig del i den större vänsterrörelsen så att säga. Ja, de ser sig själva som en integrerad del. Okay. Och den boken har ett antal formuleringar som man särskilt ska lägga märke till. Och en av dem är att den här kvartetten inte vill ha en mer kristen socialism än de andra grupperingarna. Så det är till och med så att inom andra delar av 68-rörelsen, till exempel unga filosofer, så upplever man det som ett problem att den kristna 68-vänstern inte i tillräckligt hög utsträckning är intresserad av teologi och av att profilera sig som kristen. Det är oerhört intressant. Mm. Alltså att en sekulär organisation som de här filosoferna då, vad heter de så? Unga filosofer som också var en vänstergrupp. Ja, de kritiserar kristen vänster för att inte vara tillräckligt kristen. Ja. Och skälet till att de gör det är naturligtvis inte att de har någon särskild omsorg om kyrkan. Att det blir en konkurrent. Nej, utan det är skälet till att de vill att den kristna vänstern ska vara uttalat kristen och ägna sig åt teologiska frågor är att det ska underlätta övertagandet av kyrkan.
Så man kan säga att efter, några år efter att den kristna vänstern, den nya kristna vänstern etablerar sig, så börjar man också diskutera teologi i högre utsträckning. Men de allra första åren så är de teologiska frågorna relativt frånvarande. Utan det är det politiska? Det politiska är helt centralt, och det är det som, för att knyta an till din inledning av det här samtalet, så är det ju det som kommer att bli så markant, och det som är rörelsens kanske allra viktigaste egenskap, att man menar att det politiska budskapet är det centrala i kristendomsuttolkningen. Och det finns alltså uttalat? Ja, väldigt mycket. Alltså man kallar den här grupperingen som uppstår, de kallas för den politiska väckelsens generation. Och den politiska väckelsen är som vilken väckelserörelse som helst, i den meningen att den griper tag i människor, att de drivs av en väldig entusiasm, stark idealism, men snart kommer också intoleransen, så att säga, markeringar mot de som tänker annorlunda. Okej, men att det blir gränssättningar. Precis, men den är inte en väckelserörelse i det traditionella meningen att den ska leda människor till frälsning och till tro på Kristus, utan det är en politisk rörelse som använder sig av kristendomen som ett redskap, kan man säga. Ja, det är ju häpnadsväckande. Det är klart liksom att det är evangeliet och de kristna texterna, bibeltexterna, finns ju naturligtvis en politisk ambition. Så kan man ju säga att det finns ju såklart ett ansvar för den kristna att delta i samhällsdebatten och att förverkliga liksom Guds rike och så vidare. Men det som är anmärkningsvärt här är ju att det handlar inte om politik som är neutral, utan det är ju väldigt specifik inriktning, får man ju säga. Ja. Och hur får man ihop då marxismen, som faktiskt handlar om, med ett kristet budskap? Nej, det tillhör ju de inslag som är väldigt spännande i den här tiden. Det etableras då i kontinentaleuropa någonting som man kallar för dialogen, där kristna och marxister möter varandra. Två intellektuella grupperingar som traditionellt har stått mot varandra i öppen strid. Och det är då ytterst ett resultat av avstaliniseringen, att det uppstår en mer moderat, mer humanistisk marxism, kan man säga. Och det här kommer då naturligtvis att komma till Sverige också så småningom, men det får inte alls samma omfattning hos oss. Och dessutom så lider den här dialogrörelsen ett mycket svårt nederlag 1968, när stridsvagnarna rullar in i Prag. Ja. Så att en del av den andan går ur den här dialogrörelsen. Men riktningen i rörelse mot marxismen, den fortsätter. Så jag skriver någonstans i min bok att man går från dialog till monolog. Att man gör sin egen tolkning. Ja, det blir, någon säger, jag tror det är Per Frostin som säger, att ett samtal mellan kristendom och socialism, det är som att prata med sig själv i spegeln. Så att man identifierar socialism och kristendom med varandra i väldigt hög utsträckning. Martin Lind säger 1969 att kristendom och socialism är samma sak. Så att det blir parallellrörelser. Och man ger ut ett nummer av sin tidskrift Kristet Forum 1974, när man har börjat intressera sig för de teologiska frågorna, som har rubriken Kristendom och marxism i dialog. Men redan i redaktörens anmälan av numret så säger han att det här är inget resultat av dialoger, utan det här presenterar vi kristet marxistiska synteser. Alltså, jag tyckte det var väldigt spännande att läsa din bok också, för att jag känner igen namnen naturligtvis. Och min grundutbildning i Lund präglades ju väldigt mycket av det här perspektivet. Och flera av de här personerna har ju haft kontakt med, som de har varit mina lärare helt enkelt. Och det var det var någon form av ögonöppnare för mig när jag läste din bok. Därför att det är klart att som student så märkte man ju att det fanns en slagsida åt ett visst håll, så att säga. Men det otäcka, som jag tycker faktiskt är ganska otäckt, är att här finns ju en tydlig agenda som inte har varit uttalad i föreläsningssalen. Men jag kan ju säga att det har påverkat flera generationer av präster. Jag läser själv min grundutbildning, jag började läsa 94, så det är ju långt efter det här som du beskriver egentligen. Och det lades ju väldigt stor tonvikt i min grundutbildning på befrielseteologi till exempel, som ju kanske är den mest framgångsrika formen av en syntes mellan marxism och kristendom.
Så det var mycket spännande. Mm. Men också något uttalande, jag kommer inte ihåg vad som sa det, just det här att socialismen och ansvaret för revolution och fattiga var en existentiell upplevelse som hade präglat den här personens hela yrkesliv. Mm. Det är ett väldigt paradoxalt fenomen tycker jag att den kristna 68-vänstern i den historiska forskningen inte har ägnats något intresse förrän jag skrev min bok. Tittar man i kyrkohistoriska översiktsverk till exempel så är den här 68-rörelsen helt frånvarande. Kan det vara för att det är de som skriver kyrkohistorien själv? Eller? Ja, jag har inget riktigt bra svar varför det förhåller sig så. Därför att precis som du säger så är det ett antal framträdande gestalter här. Martin Lind, Karl-Henrik Renholm, K.G. Hammar, Johan Unger. Med flera som säger att hela deras liv har varit präglat av 68. Mm. Och då menar de inte bara den profana 68-radikalismen utan också världskyrkomötet 1968. Just det. Kan vi säga någonting om det? För det tyckte jag var intressant också. För där var ju 65 var en startpunkt och sen så intensifierad som jag upplevde just 68 med det här mötet. Ja, och det tror jag att det har en fundamental betydelse för varför den här rörelsen blir så stark just i Sverige. Att det äger rum i Uppsala 1968. Och man kan då, om man tittar på Världskyrkorådets stora konferenser så ser man under 60-talet att det påbörjas en radikaliseringsprocess. Mm. Där begrepp som revolution och befrielse smyger sig in i det kristna språket. Mm. Och det här blommar ut fullt ut i Uppsala 1968. Mm. Och framförallt då bland de unga radikalerna, de unga arga. Som hade plattformar där Hot News hette en tidskrift som de gav ut. Okay, med ganska fyndig liten slogan, Little Brother is Watching You. Som ju var ett påtryckningsorgan då. Och de hade Klubb 68 där personer, ungefär som vi sitter och samtalar, du och jag, det kom dit folk bara. Det med den skillnaden då att där blev de då grillade så att säga av de unga marxistiskt influerade teologerna. Så att, bara för att knyta an till din beskrivning av din studietid som jag känner igen från många andra berättelser som jag har fått mig till del efter att boken kom. Så var det ju en mycket stor framgång för dem. För att man börjar då 1968-69 försöka påverka kurslitteraturen och kräver att den till en stor del ska vara socialistiskt inriktad. Mm. Och någon karaktäriserar den här grupperingen genom att säga att de är kritiska mot allting utom mot det som de själva står för. Där vill man inte ha någon kritisk agenda. Och sen så kommer då böcker som Per Frostins som handlar om förhållandet mellan kristendom och marxism som blir kurslitteratur och kommer så att förbli in på 90-talet. Precis, jag började studera 94 och när jag började så hade Per Frostin tragiskt nog precis avledet, ganska alldeles för ung. Mm. Men hans litteratur stod ju på listorna rätt så länge och det fortsatte väl i den andan. För jag tycker nu, i någon slags retrospektiv, att det var väldigt lite luthersk litteratur jag fick läsa med tanke på att jag utbildades till präst i ett svenskt kyrkligt luthersk samfund. Att det var annat det låg tonvikt på. Men som sagt, jag tycker det är ett så oerhört intressant exempel på hur man faktiskt väldigt framgångsrikt lyckas någonstans ta över och transformera en stor organisation som faktiskt är, och Svenska kyrkan är ju en idébaserad organisation, så det är inte vilken organisation som helst. Gör jag en övertolkning eller vad? Nej, Svante Nordin och Lennart Berntsson som också har varit med i projektet här efter 68, de skriver någonstans att 68, hela 68-rörelsen är ett exempel på hur små och ur det omgivande samhällets perspektiv extrema grupperingar kan få ett enormt inflytande. Ja. Och det får de i hög grad genom att det är skrivande och talande människor. Det är intellektuella. Ja, det är den pratande klassen helt enkelt. Ja. Och det är också den här kristna vänstern väldigt duktiga på att positionera sig på de plattformar som finns. Mm. Det tror jag är nyckeln till att förstå varför de blir så inflytelserika. Mm. Bara för att ta ett exempel så är det så att Chris vid ett antal tillfällen kommer att ifrågasättas på grund av sin allt mer snävt marxistiska agenda. Mm. Mm. Så det blir omdiskus, ska vi verkligen ha en rikskollekt en sån här organisation. Och direkt så kommer då ett antal artiklar som försvarar Chris och säger att det här är Svenska kyrkans framtid. Mm. Kyrkans framtid vilar hos den politiskt aktiva delen av ungdomen idag, inte bland de andligt inriktade. Nej, utan det var viktigare än andligheten. Ja. Men man kan säga att de här de karismatiska grupperna som uppstår så småningom, Jesusrörelsen och så, de blir ju stora, de växer. Medan den här politiska väckelsens generation, det är relativt
små grupper av personer det rör sig om. Men som ändå har fått ett enormt inflytande. Mycket, mycket inflytelserika. Genom strategiskt agerande helt enkelt. Att faktiskt utbilda sig, disputera, bli centralgestalter i utbildningar och också klättra väldigt högt i den kyrkliga hierarkin. Ja. Naturligtvis. De gör den långa marschen genom institutionerna. Ja. Och, det är det bästa exemplet jag har sett på, det måste jag säga. Och det är också väldigt intressant. När jag har hållit på med mitt källmaterial som är väldigt, väldigt stort ett par år, så börjar jag helt plötsligt hitta artiklar i deras tidskrifter som handlar om arvet efter 1968. Att de själv gör det explicit och säger 1980, säger 1985, att det är den andan vi verkar. Mm. Och så diskuterar man hur man kan vidareutveckla det och så. Och den här generationen, de som var då unga kring 60- och 70-talets växling där, de är så dominerande fortsatt, så att en del personer som är då i unga kristare, de blir irriterade på detta. Inte därför att de är emot deras radikalism, för den delen. Därför att de tycker de är självupptagna. Alltså att 68 står i vägen för det radikala 88, om vi talar så i bilder, så att säga. Du har ju, den här boken är ju då, det handlar om tiden mellan 65 och 89. För det hände ju naturligtvis någonting 89 som leder till viss självrannsakan hos en del personer. Ja, man kan säga att till exempel Jonas Jonsson, som ju blev biskop i Strängnäs, han var ju en av de ledande i att idealisera Maos Kina under pågående kulturrevolution. Och menade ju att det kommunistiska Kina var en del i Guds plan för världen. Ja. Alltså en uttalat ateistisk stat som dessutom förföljde troende, det är ganska anmärkningsvärt. Men han kommer 1989 som ett resultat av massakern då på Himmelska fridens torg att då ta avstånd kraftfullt. Så han tog avstånd från tidigare uttalanden? Nej, inte direkt, men han tog avstånd från den kommunistiska regimen och menade att de ägnade sig åt vederstyggligheter, den här massakern. Han säger då att i längden finns det inget alternativ för Kina än den demokratiska vägen. Medan han då 10 år tidigare hade sagt att Kina kommer aldrig att bli ett samhälle som det västerländska, och det är heller inte önskvärt med vad som ligger implicit där. Ja. Det är intressant, för att alltså efter 89 så skulle man ju förvänta sig en backlash kanske. Mm. Men jag kan ju nog säga, som har varit väldigt involverad i Svenska kyrkan på olika sätt, att den här ideologin lever ju kvar och jag tycker nog att den har blivit starkare senaste år faktiskt. Vilken analys gör du om åren efter 89 egentligen? Du har ju inte studerat det så, men jag tänker att du ändå har följt Svenska kyrkan med visst intresse. Alltså det är ju en kritik som har riktats mot min bok redan på förhand. Alltså att jag satte punkt 1989 och det gör jag ju av de klassiska forskarskälen. Så det måste man göra. Man måste avgränsa sitt material. Men det har ju haft det goda med sig, den kritiken, att jag har i högre grad försökt följa med i debatten. Så att även om jag inte har någon egen forskning efter 89, så kan jag ju se att det finns ett betydande mått av samförstånd, skulle jag säga, mellan vänsterintellektuella och personer som i någon mening är mer orienterade åt högerhållet och som har ett gemensamt intresse för religiösa frågor, att Svenska kyrkan och ett antal andra trossamfund, framförallt Ekumeniska kyrkan, är väldigt vänsterorienterade och att detta har med 1968 att göra. Så att alldeles säkert är det så att arvet lever kvar. Sen transformeras det då, förändras i vissa avseenden. Så att säga att marxismens aktievärde sjunker ju kraftigt naturligtvis genom 1989 års händelse. Men mycket av antiagendan består, antikapitalismen, antitraditionen, antivästerlandet etc. Och också hela den här världsbilden. Av att så att säga, det finns de som är förtryckare och det finns de som är förtryckta. Det är en väldigt enkel maktanalys egentligen. Den är dessutom, skulle jag säga, i vissa avseenden direkt farlig. Johan Lundberg säger ju det i sin bok Ljusets fiende, att samhällen och åskådningar som mycket enkelt gör sådana dikotomier mellan de förtryckta och de förtryckande. Det blir sällan särskilt trevliga samhällen. Nej, och jag tycker det är extra allvarligt när det faktiskt är ett kristet samfund som ju faktiskt har ett arv av att tala i termer av syndare och rättfärdiga, onda och goda. Att den sortens gränser dras väldigt tydligt nu. Att vissa faller utanför. Och då är det
intressant nog sällan av teologiska skäl, för det är ju inte teologiska frågeställningar om jungfrufödsel eller tvåregementsläran eller synen på nattvarden eller något sånt det handlar om, utan det är faktiskt politiska frågor som gör att en hel del människor som faktiskt betecknas som troende har lämnat Svenska kyrkan, bland annat jag själv, men som också leder till att en hel del präster känner att de inte riktigt kan ställa upp bakom budskapet för att det har blivit så politiserat. Tack för att du ville komma hit. Ja, tack själv. Det var jättetrevligt att vara här. Ja, det gav en väldigt intressant inblick i Svenska kyrkans utveckling. Jag rekommenderar alla som är intresserade att läsa den här boken. Den är föredömligt saklig. Saklig, informativ och enormt mycket fakta och mycket spännande uttalande. Tack. Ja, tack själv. Tyckte du att det här var ett intressant samtal? Då rekommenderar jag dig att prenumerera på Ledarsidornas YouTube-kanal så att du inte missar någonting som kommer framöver.